Pipi och Tommy. Gungar. Ja, det är så roligt. Är du nöjd, Tommy? Ja, så fint. Så skönt. Ja, det är roligt att gunga tillsammans. Annika, är det allt bra med dig? Ja, allt bra med mig. Ja, jag också gunga. Jätteroligt. Så skönt att vara här. Och Pernitsan, vad gör du där? Titta! Vad gör Pernitsan där? Ja, jag undrar vad gör han? Vad gör min appa där? Pernitsan, vad gör du där? Vad rolig, Pernitsan också. Åka med fågel. Är det roligt, Pernitsan? Jag tror han trivs jättemycket. Vad bra. Så jag fortsätter att gunga. Jättebra. Vad bra, Pernitsan. Det är så roligt. Så Pernitsan åker med fågel. Så här. Jättebra. Jag tror det är dags att gå hem, Tommy. Ja. Jag håller med dig, Annika. Så Pippi, ska vi gå hem? Okej då. Pernitsan, kom! Så Pernitsan, vi ska gå hem nu. Jag tror vi har sent och bussen går inte nu. Okej, då vi ska leta efter ett hus där vi ska sova. Kom, alla mina vänner. Kom med mig. Vi ska hitta. Någon plats där vi kan sova. Ska vi knacka på dörren, Pippi? Ja, jag ska göra detta. Vem som har kommit? Det är Pippi och hennes vänner. Ja, det var sent och vi lekte så länge så vi behöver en plats där vi kan sova. Okej. Så kom. Tack, tack. Så, vi kommer här. Annika, är du med? Tommy. Okej, Pernitsan. Åh. Oj, titta, alla sover. Ja, alla babblarna sover nu. Det är min säng. Så jag ska plats för dig. Tack, tack, Didi.
kollar med mig. Annika. Du kan sova här. Så Annika, du ska sova här. Så god Annika. Tack, tack Didi. Tommy, vi ska ge till dig. En plats nära Annika. Tack, tack. Och Pippi med herr Nilsen kan sova här. Kom till mig, herr Nilsen. Det är stor säng här. Titta. Tack så mycket. Varsågod. Bobo sover här i blå säng. Bibi sover i rosa säng. Dada sover i lila säng. Dodo sover i grön säng. Baba sover i orange säng. Didi sover i svart säng. Annika sover i röd säng. Tommy sover i vit säng. Och Pippi Långstrump med herr Nilsen sover i gul säng. Så kuddar och täcke har samma färg som sängen. Bara Didi har en brun kudde och brun täcke. Så godnatt, babblarna Pippi Långstrump och hennes vänner. Sov gott, alla. Hej då! Vi ses nästa gång här på Leksaksvenskanal.